Jag, Peter Reimer och Johan Torselius åkte 2016 till Spanien för att studera spansk tennis. Vårt första stopp på resan var i staden Valencia, där vi inledde med ett besök på ITFs lokala kontor och fortsatte med besök på två lokala klubbar. För att dagen efter fortsätta ut till Tennisval, en akademi som ligger strax utanför Valencia. Den första klubben som vi besökte var Sporting Club de Tennis som låg mitt i staden Valencia. Vi fick en rundvandring av en av klubbens huvudtränare som visade huvudanläggningen men även träningsanläggningen. Träningsanläggningen låg en kort promenad från huvudanläggningen och träningsanläggningen användes främst för tennisskolan. Och Vi fick en inblick hur de bedrev Tennisskolan och hur de försökte hjälpa varje elev individuellt.